här i Vilnius. Vi har haft extremt tur med vädret. Det har varit väldigt skönt. 20 grader, suttit på uteserveringar varje dag. Det är en väldigt vacker, gammal och konstnärlig stad, Vilnius. Rekommenderas. Men Baltikumländerna tror jag är lite underskattade. Jag tycker att Riga är en väldigt fin stad. Ja, jag tänkte... Jon står och gäspar. Det är för nys. Nysta. Jag går. Ja. Vi är ju här hela familjen. Alltså min familj, eller syskon och mamma och pappa. Och så, väldigt mysigt. Jag tänkte bara... Sådär som jag är uppvuxen med att resa väldigt mycket. Det är ju inte alla som har kunnat det. Som har haft föräldrar som har haft råd att göra det. Men hos oss har vi rest extremt mycket från att vi i princip föddes. Och jag är inte rik på något sätt så. Men jag tänker i framtiden att för mig är det viktigare att ge barnen upplevelser och resor istället för materiella grejer. Så jag... förespråkar starkt att man köper begagnat och billiga kläder och sånt. Och att man sparar mycket och reser för att få en upplevelse. Det är i alla fall någonting som jag och Jon tänker till våra barn. Att vi prioriterar hellre upplevelser och resor än dyra, fina kläder. Sen kanske man har någonting annat som är dyrt och som man kan ha i flera år. Men just kläder så tycker jag, det ska jag också prata om i ett annat avsnitt där. Jag tycker om den här hetsen och kring alla materiella barngrejer och speciellt kläder. Men Vilnius, fantastiskt fint. Nu ska vi snart åka hem till Sverige igen. Här är det som en liten marknad i Vilnius. Som vi har varit och fyndat på. Jag har köpt 3 grejer till lillskrutten här. Kommer du på sena gång. Men sånt här gillar jag när man är utomlands. Jag har svårt för marknader ibland. Om det är bara massa, ursäkta uttalsen, skitgrejer. Men här var det väldigt fina, handgjorda saker. Och billigt dessutom. Nu är vi i Vilnius. Och jag tycker att det är jättefint med såna här broräcken som finns i lite olika länder. Där man kan låsa fast som ett litet kärlekslås. Man skriver sina namn och så kastar man i nyckeln. Det är vackert tycker jag. Hej! Oj! Ah! Gud vilket eko där. Alltså jävla lägenheten är ganska tom så det är ganska tråkigt att filma här inne. Jag är tillbaka i Gävle nu efter Vilnius. Hade det hur bra som helst där. Men nu är jag tillbaka till jobbet och Sverige och Gävle. Innan vi åkte till Vilnius så var jag och träffade min nya barnmorska. Jag har ju haft 3 stycken. Varför inte? Nej, men jag hade ju en i Piteå när vi bodde där och så har jag haft en i Gävle nu. Och nu då så har jag en i Stockholm när vi flyttade dit. Och hon var superbra och det känns jätteskönt för att det är ändå hon jag ska träffa mest. Och det känns... Oj, jag har en rap här. Det känns... väldigt viktigt att man har en barnmorska som man trivs med. Och speciellt tror jag när man är förstfarska. Jag kan känna ibland att bara för att man är gravid så blir man direkt kvalificerad som någon slags gravidexpert. Eller jag känner på något sätt att det förväntas av mig att jag ska kunna så mycket om graviditet. Vad det är som händer. Och det har faktiskt inte jag intresse för. Det här kanske låter lite hårt men... Min graviditet är inte hela mitt liv. Jag sitter inte och läser dagarna i ändarna om graviditet och vad som händer. Utan min graviditet är en del av mitt liv. Och jag är ganska, inte ointresserad såklart. Men jag går till barnmorskan. Hon berättar massa grejer. Jag sitter där, noterar det jag känner att jag behöver veta. Sen är det sådär, ja det var lite siffror, det var lite värden och hej och hå och sådär. Ja men jag vet inte, det är så mycket tycker jag kring det här när man blir gravid. Och jag har också känt någon slags stress ibland att man ska vara så här, den perfekta gravida kvinnan. Som liksom kör på och som orkar och som kan allt. Och jag tror att det kanske är mest i mitt huvud här. För jag kör verkligen på och jag har kunnat kört på och jag hoppas att jag kan fortsätta köra på. Men ibland så blir jag så här, är det någonting jag missat? Borde jag kunna det här? Borde jag veta det här?
Men, och jag blir faktiskt också stressad av att läsa på för mycket. För att det står så mycket olika saker där ute på internet. Och jag känner att ibland när jag får ont eller är tveksam så är det bättre att ringa barnmorskan. Så att man håller sig till en person som kan säga att, ja man säger till mig. För det finns så mycket olika tankar och åsikter. Så det känns skönare om jag har en person att vända mig till. Så det känns jätteskönt med henne. Jag är jätteglad att jag ska få fortsätta träffa henne. Och ta det inte här fel nu, jag är så glad över min graviditet. Men det är inte hela mitt liv. Utan det är en del av mitt liv. Jag är ingen gravidexpert. Jag vet knappt skillnad mellan livmoder och inte vet jag. Det är kakor och det är grejer som händer där. Men det ska väl gå bra för mig också. Annars då så är jag i vecka 29. Och jag har alltid sagt att när man kommer in i vecka 30, då känns det nära. Och jag börjar närma mig vecka 30 nu. Men vecka 29, mitt barn ska tydligen väga nästan 1,5 kilo. När den här veckan är över. Och det börjar kännas, tycker jag. Jag känner mig fortfarande ganska lätt. Och det är många som säger, vad liten du är. Jag träffade en bekant här i veckan. Så bara, det här är helt sjukt hur liten din mage är. Jag vet inte. Är den så jäkla liten alltså? Här är det. Ja. Strunt samma egentligen. För det kanske den är, eller så är den inte det. Det är som vi sagt förut, att det ser ju olika ut. Och vi ska inte jämföra oss, vi tjejer. Det är också lesbo. Nej men det började i alla fall kännas på så sätt. Igår typ hoppade ner i soffan så här. Och då kändes det som att någonting kommer i kläm. Alltså att man börjar känna att organ, saker och ting kommer i kläm. Och det är lite jobbigare att knyta skor och andra saker. Men annars mår jag jättebra. Fullt tempo. Och jag trivs med det. Helena tar det lugnt och andas. Nästa vecka, ser den här minen, det här betyder rädsla. Vi ska köpa en vagn. Där kan vi snacka om stress, press, hets. Men det är nästa vecka det. Puss på er!